Glimt Sport presenteras i samarbete med Roumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center. Tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss. Och Karlstad Indoor Golf. Älska golf året runt. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till Glimt TV och idag ska vi prata lite sport, så det är alltså Glimt Sport här. Jag har fått besök av två gäster här. Fredrik Olsson, ordförande Karlstad Innebandy. Välkommen. Tack så mycket. Micke Bergqvist, klubbchef Karlstad Innebandy. Välkommen. Tack så mycket. Micke, du som är sportsligt lite ansvarig här. Hur har du, vad säger du om starten på hela säsongen? Ja, men ungefär som vi har trott. Damerna har haft det lite kämpigt i början här, men de har ju dels bytt lite spelsätt, spelsystem. Ny tränare med Janne Vara där. De har tappat ett par bra spelare. Men sen har de även mött bra lag då, så vi visste att här i början kommer det vara ganska tufft för dem. Så att det har gått ungefär som vi har trott. På här sidan har det väl också gått ja, ungefär som vi trodde. Vi förlorade mot Varberg, men vi tror att Varberg är seriens bästa lag och kommer vinna serien. Sen har vi en oavgjord och resten vinster då. Så där tycker vi att det har gått bra och det har vi förväntat oss att det ska göra också. Mm, säger du då, Fredrik, just med ordförande för hela föreningen om sporten till att börja med? Ja, men jag följer det ju naturligtvis med glädje. Jag kan ju bara skriva under att ja, det har varit lite halvknackigt. Att jag har rätt. Ja, du har rätt, ja. Micke har rätt i det. Lite halvknackigt för damerna, men vi hoppas väl att det kommer. Och jag tycker ändå att herrarna, ändå, med uddamålssegrarna, är viktiga på slutet. Mm, innebandyintresset håller i sig. Det är ju, jag brukar säga ibland att det är vinterns fotboll, för det är många som spelar fotboll i sommaren och många som spelar innebandy för vintern, för det är ju enkelt också. Ja, ja, nej, jag tycker ju ändå att det är fantastiskt att ändå har klarat av att rulla på fram till nu. Men nu får vi väl se hur det blir då med rykten om skärpta restriktioner och sådär. Så att det får vi vara öppna. Vi får ju faktiskt vara öppen för att det är en verklighet när du vaknar och en när du går och lägger dig. Det har en fått vänja sig under den här pandemin. Mm, hur har det påverkat ditt jobb? Tycker du det har varit mycket mer att göra nu? Ja, självklart. Hela samhället är ju i en kris och även idrottsrörelsen och vi som förening. Det är klart det är tufft och det blir en högre belastning både rent antal timmar som man lägger ner, men det är klart att det känns en och annan sömlös natt kan det bli. Det får en att erkänna. Mm. Hur många aktiva har ni, Mikael, där ute på den här innebandyn? Ja, men vi går mot ett nytt rekord faktiskt, trots eller mitt i en pandemi, så det känns ju fantastiskt. Men vi kommer nog, när allt är klart, hamna på nästan 900 aktiva medlemmar och det är nytt rekord för föreningen. Så det känns ju fantastiskt att vi kan göra det i den här tiden. Och det visar ju vad viktig idrotten är för folk, att man, när det är kämpigt i samhället i övrigt, att man har idrotten att gå till och kom tillbaka till. Så att, det känns bra mitt i allt. Mm, och just det att ni har, det finns både topp och bredd i innebandyn. Ja, men vi har ju hela stegen från 6 år upp till elit och på både dam och herr, så att det är klart att det är svårt att hitta någon förening som har samma bredd som oss, oavsett sport skulle jag vilja säga. I den här stan finns det ju ingen naturligtvis, men så att det är klart vi är lite unika så, och det ska vi ju vara stolta över naturligtvis. Och så basen har vi på Tingvallahallarna, vi kan säga innebandyhallen kan vi väl säga då. Och det är ju bra många som går igenom de dörrarna varje vecka. Ja, det är det ju. Det är lite mindre nu såklart med restriktionerna, men det är ju fantastiskt. Och när man är aktiv i föreningslivet så pratar den ju ofta om det här med att ja, men en saknar folk och behöver ha fler som hjälper till. Men vi får inte glömma bort det, att vi är rätt stora. Vi har många barn och ungdomar som är med och tränar och spelar, och framförallt en ledarkader som gör ett fantastiskt jobb i ur och skur, så att det får ni inte glömma bort. Det är väldigt gött och särskilt roligt att vi ändå har lyckats öka lite i medlemsantalet. Mm, och det känns ju som att ni har ju, det finns ju supportrar, men det är många som har lidelse för innebandy i stan här. Ja,
Det gör det. Det finns en bra grund för att kunna bli något ännu bättre. Så känner vi och har alltid känt. Du har ju startat din resa i Filipstad först med lite tyngre innebandy. Det var också viktigt. Hur viktigt är det att det finns en puls i stan och på orten för innebandyn? Nej, men det är ju oerhört viktigt tycker vi. Sport överhuvudtaget, sen om det är hockey eller innebandy eller fotboll, det är ju viktigt för folk, va? Och det är ju det föreningarna lever på, att folk bryr sig och vill vara med och vill engagera sig. För 90% av de här 900 medlemmarna vi har är ju ideella krafter och ideella spelare som gör det här på sin fritid för att de vill hjälpa föreningen och vill vara med. Liksom. Så att du måste ju ha det här, folk brinner för det annars. Annars går det inte. Om vi tittar på det sportsliga lite närmare här. Det är ju mycket matcher kvar att spela i år och sådär, men hänga kvar för damlaget, det kan vara prio kanske. Ja, men så är det ju. Det är som sagt, vi gör om lite grann där, så att det hänga kvar är prio i år. Så får vi sikta högre, längre fram. Mm. Och när det gäller herrsidan här då, så en kvalplats till SSL, det ska man kräva. Ja, kräva kanske, ja, du är journalist så att ni pratar ju sådana termer, men det skulle vara kul i alla fall. Och jag tycker väl att vi skulle kunna komma typ 3-4, det tycker jag ska vara rimligt, men kräva gör jag inte. Fredrik? Ja, jag skriver under på det och jag är med på sikt, det som vi vill då, och det är att få spela stora matcher, kvalmatcher, slutspelsmatcher, det är ju det som är vår potential att kunna liksom skapa lite mer intresse och tryck. Det är viktigt. Så det är första steget. Lite större matcher är framåt vårkanten och hoppas att det hänger i så att vi säsongen fortsätter. Ja, ni har ju några riktiga toppspelare med bröderna Kolling i spetsen. Ja. Och för de yngre att få se de här spelarna, det går ju att komma till er och se på dem när det är lite mer normalt då. Ja, det gör det. Och nu sänds det ju, så det går ju att se det. Det är ju viktigt att poängtera. Men jag tycker till vardagen, ja, men du kan vara i de där hallarna och du springer på Tom Kolling i kiosken. Och det är klart att det är en skön känsla för ungdomarna. Att har varit här och varit med och hållit det här i 10 år i det här laget, ja, kan man säga. De har ju en nära till sina idoler. Mm. Sen ska vi gå in på en annan grej här också. Jag ska ta fram och visa här. Det är ett häfte här som Karlstad innebandy har skapat här då, och vi kan väl börja med dig Micke, visa upp det du också i den kameran här så, och berätta lite grann hur det fungerar. Ja, men det är ju en ganska enkel idé egentligen, det är att vi har gått ut till våra partners, några av våra partners ska vi säga, som är med och sponsrar föreningen på ett eller annat sätt sedan tidigare, och hur kan vi utveckla det här samarbetet och bli ännu större, va? Och då har vi med några i häftet som ger rabatter på olika produkter. Du ska kanske handla för en viss nivå eller du kanske kan få en grej gratis eller, och så vidare. Rabatthäften helt enkelt med några av våra samarbetspartners som alla medlemmar då i föreningen säljer. Ja, och sen så blir ju också då att dels får man ju rabatten och sen så stöder man föreningen också. Absolut, så är det ju. Det är ju nog så viktigt dessa tider. Ja, ni har ju haft bilar tidigare, men nu är det, men berätta lite vad du tänker här. Ja, jag tänker så här att alla som någon gång äter mat och handlar mat, de har en chans att tjäna pengar på det här häftet. Det är unika och både, jag tycker vi har ju lite profil också mot dels våra egna medlemmar, att du som förälder när du ska köpa klubbor och kläder till barna så har du bra erbjudanden, men även de runt omkring. Så det är en möjlighet att tjäna pengar både för oss som förening och för den som handlar. Mm. Jag tänker det finns ju så här häften, du kanske vill gå ut och äta någonstans eller till exempel, va? Mm. Ja, det som skiljer oss mot, ja, det finns ju konkurrenter med liknande, det är ju att vi har färre rabatter men högre. Vi har inga sådana här 10% rabatt på en lunch. För det är inte attraktivt enligt oss, utan vi har stora rabatter fast lite färre än våra konkurrenter. Mm. Det är igång och ute i... Det rullar. Det rullar nu. Ja, det gör det. Välkomna ner till arenan. Ja, eller köpa någon ni känner kanske. Absolut. Som är med i klubben. Ja. Då, va? Ja. Men om vi sammanfattar det här också då, vi har ju några, en och en halv månad kvar till jul här, förutom att den här skiten ska försvinna. Då, vad tänker ni annars då när det gäller innebandyn? Och, ja.
Vill du ha med Micke? Nej, men som Fredrik var inne på, vi får ju leva lite dag till dag. Det är lite svårt att planera stora aktiviteter med våra partners och så vidare. För man vet inte riktigt om det blir match nu till helgen eller inte. Så det är lite svårjobbat och svårplanerat. Men vi hoppas ju, precis som Fredrik sa, att vi får spela klart och vi får fortsätta. Och att kanske taket här höjs till 300 i publiken då, som var på gång här innan andra vågen med corona riktigt slog till. Då. Så att 300 i publik skulle ju vara väldigt bra för våran del. Då klarar vi oss ganska bra faktiskt, om vi jämför med dagens 50. Då. Så det hoppas vi efter jul någon gång att det blir en realitet. Men det viktigaste som sagt är ju att ungdomarna får fortsätta spela innebandy och träna framförallt. Fredrik, du som är lite overall, vad tänker du då? Ja, men jag tänker så här att vi har en, trots allt läget är som det är i föreningen, i omvärlden och utmaningar som är, så tycker jag ändå att jag känner en bra känsla och en positiv attityd. Jag tycker inte vi gräver ner oss och lägger fokus på det vi inte kan göra något åt, utan jag tycker vi försöker att jobba utifrån läget. Vi köper det och gör det bästa av det. Och jag tror att det är viktigt att vi hänger i med den attityden faktiskt, för annars blir det svårt att klara en pandemi om man ska liksom gräva ner sig, utan vi kör framåt och alla kriser innebär också möjligheter. Det gäller bara att hitta dem. Mm. Jag kan själv säga att jag gick in i hallen och får tvätta händerna innanför dörrar som vanligt och så blev bjuden på en kaffe och snacka med lite folk. Det känns ju, innebandyn berör ju precis lika mycket, ja, som man gör normalt, va? Ja, vi har ju haft en del saker. Vi hade paddelturnering, vi hade golfturnering i somras. Det hade vi kanske inte haft om det inte den här pandemin. Inte kommit på den idén om inte det hade varit. Så att, ja, men det, leta efter möjligheterna, de finns där någonstans. Du tillägger något, Mikael? Nej, men det är som Fredrik säger. Man får vara kreativ i de här lägena och försöka vara påhittig och hitta på bra saker. Så ska vi ju klara det här såklart. Det finns ju inget annat. Nej. Mikael Bergqvist, klubbchef Karlstad innebandy, Fredrik Olsson, ordförande Karlstad innebandy. Stort tack för att ni tog er tid här, och nu håller vi alla tummar vi kan här. Ja, det gör vi. Tack för att vi fick komma. Och till er andra här, ni följer väl Glimt och Glimt Sport här, Zappa, Telia, Kom Hem går ni in på när ni går på tvn. Sen har vi ju sociala medier, Facebook, Instagram, och vi har även en playkanal, glimt.tv. Det går att gå in och kika där, det finns hur mycket äldre reportage som helst som är intressanta att se. För övrigt så har jag ingen mer att tillägga här än här. Jag tror vi har sagt det mesta här nu. Tack så mycket. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racketcenter. Tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss. Och Karlstad Indoor Golf. Älska golf året runt.